Jag hoppas. Tredje matchen nu blir en vinst mot Tingsryd. Vad säger du om det? Ja, det är väl bra. Det är väl inte så noga egentligen med vinst och förlust här på försäsongen. Det är viktigare att vi får ordning på vissa delar av spelet. Jag tycker att det har varit bättre och bättre idag. Vissa delar av vårat spel, framförallt spelet med puck och röra sig lite grann, så här, det var på plussidan. Däremot så var puckraggande i egen zon på minussidan. Så det här får vi jobba på. Vi pratar om det efteråt och vi får påminna imorgon före Olofströmsmatchen här. Så får vi gå vidare med det jobbet. För det är viktigast att det här sitter till seriepremiären mot Halmstad. Jag tycker att 4-3 blir det i matchen och 4 mål mot Tingsryd, det är väl bra? Ja, det är bra. Kul för killarna att få göra mål och sådär. Så att det var väl, det är lite sådär. Jag tycker det är som hockeyn är i allmänhet. Rätt som det kommer ett skott och den tar på någon och i. Och vi gör ett fint mål i 5-3 och de gör ett fint mål i 5-4. Så att, ja, nej, men det var bra. Jag tycker att farten vi hade med oss många och långa stunder var bra. Ja, då ser vi fram emot att få möta Olofström imorgon. Ja, det ska bli roligt. Ja. Känna på dem. Tack så mycket. Tack.